Nämen, herre min skapare. Tusen hakar om det inte är en hoper barnungar. Nämen, hur har ni kommit hit? Svara ögonblickligen. Åh, kan vi inte få komma ner så ska vi berätta alltihop. Ni kommer säkert inte att tro oss, men gör samma. Låt oss komma ner. Så fick de då äntligen komma ner och följa med in till kyrkoheden, där kyrkoherdefrun ängsligt hade väntat på sin man. Åh, snälla William, är du oskadd? Ja då, han är fullkomligt oskadd. Vi har inte gjort honom ett dugg illa. Men klockan är så mycket, så jag är säker på att de är oroliga för oss där hemma. Ni skulle väl inte kunna köra oss hem? Ja. Marta är säkert alldeles till sig av oro. Ja, men med hur i all sin dar fick ni upp dörren till tornet? Vi gick bara dit, så blev vi trötta och så somnade vi. Och så vaknade vi, så upptäckte vi att dörren var låst. Så skrek vi. Ja, det vill jag lova att ni gjorde. Ni höll på att skrämma livet ur oss. Ni borde verkligen skämmas. Ja, det gör vi också. Men hörni, vem låste dörren? Det har ingen aning om. Kan vi inte få åka hem nu, snälla prästen? Ja, det är väl så gott att vi kör er hem då. Och nu hoppas jag att det här har blivit en läxa för er. Men fråga honom där vad han har under tröjan, kyrkoherden. Ja, förlåt. Det är en sån här sifon. Varsågod, tack för lånet. Vår saknade sifon? Nej, men vad i all världen? Ja, vi tog den här också i ett skafferi. Lånade? Ja, vi lånade. Vi var väldigt hungriga. Men vi tog inga vindruvor och sånt. Vi tog bara till livets nödtorft. Och så var vi så törstiga också. Fast det fanns ju ingen vanligt vatten utan bara den här med gängen. Och så la vi dit 5 kronor förstås. Vi ångrar oss väldigt. Ja, och min pappa vill säkert betala böter eller vad som helst. Bara ni snälla och inte skicka oss i fängelse. För då skulle mamma bli så hemskt ledsen. För man ska inte göra sina föräldrar ledsna. Och vi ångrar oss så mycket vi orkar. Och här är ju sifonen. Ja, men hur i all världen kunde ni komma in genom skafferifönstret som sitter så högt upp? Ja, det kan jag tyvärr inte tala om. Har ni talat om hela sanningen nu då? Nej, det har vi inte gjort. Vi har talat sanning. Jaha. Men inte hela sanningen, för den kan vi inte berätta. Jaha. Det lönar sig inte att fråga oss heller. Nej. Snälla tant, förlåt oss. Låt oss få åka hem. Ja, jag är så... ja, det är nog inget ont i dem. Det är väl någon som har satt i dem alltihop det här. Och nu vill de inte skvallra, förstås.